Hej allihopa, det var Susanne här. Det här är en liten kort hålvideo. Idag så var jag iväg till ett av köpcentrumen där jag bor. Eller inte exakt där jag bor, men i den förorten som jag bor i. Och köpte bland annat ljusutrustning. Svårt att se här, men i lådan här i alla fall. Ser ni? Jag har köpt det nu. Jag köpte en billigare variant eftersom jag har inte hur mycket pengar som helst. Så att jag får vara glad för det jag har råd med. Och det här studiosetet då som jag köpte kostar 1800. Och det var nog det billigaste jag kunde hitta i stort sett. För det fanns typ bara två fysiska butiker som sålde sånt, och det var Kjell & Company och MediaMarkt. Och MediaMarkt studioset kostade alldeles för mycket. Det kostade över 8000. Skulle aldrig haft råd med, kan jag säga. Så att det blev på Kjell & Company då. Och sen passade jag också på att köpa en mikrofon såklart då, till mina sångvideos. Den här kostar 300 och det är märket Trust. Det är ett ganska bra märke. Jag har haft en webbkamera med det märket, så att jag litar ganska mycket på det märket faktiskt. Så det ska bli kul att se vilket bra ljud det är i den. Och just den här mikrofonen kostar 300 kronor. Så den är inte superbillig, men den är inte heller superdyr. Om man säger så, det ligger lite mellanpriset. Sen så var jag en snabbis också till Panduro för att jag ville heja lite på personalen bland annat. Då passade jag också på att köpa lite saker på deras rea. Tre sådana här gummibandspåsar. Jag gör nämligen armband av dem. Och även charms ibland. Och nu hade de väldigt bra rea på de här. Nu kostar de bara 10 kronor styck. I vanliga fall så brukar de kosta typ 50 spänn styck. Så att 10 kronor styck är ett väldigt bra pris på såna här. Eller 10 kronor på någonting överhuvudtaget är väl bra pris om man säger så. Så det blev en liten shopping idag. På grund av att den här utrustningen väger ganska mycket, så att jag kunde inte, det går lite svårt att gå omkring i affären med den. Så jag gör en längre, större shopping någon annan dag. Så det var jag hade att visa den här gången i den här videon. Sen får vi se när jag kan sätta ihop den här utrustningen. Jag måste lista ut hur man gör det först. Så jag vet inte exakt när jag kan göra det, men ni kommer märka när jag har fått igång det. Det kommer ni märka i mina kommande videos sen. Kanske inte på en gång, men ja, så småningom. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Tryck i så fall tummen upp som vanligt och kommentera nedan vad ni tycker. Och prenumerera jättegärna på min kanal om ni inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hej då!